Så, jag har gjort det också. Jag nollställer. 15 sekunder. 10. Kom igen nu. 5, 4, 3, 2, 1, kör. Tar vi över krön, förvarning, vinkel vänster, vägbyte. Vinkel vänster, vägbyte. Fortsätter vänster runt, svart. Medium vänster här upp. Till en skarpare höger upp för backe. Till en medium vänster här uppe. Oj, oj, oj. Jävla spår, helvete. Ja, oh. Bowling. Rakt över krön. Rakt, sen direkt vänster efter krön. Medium vänster. Är det där du? Nej. Rakt över krön. Det är jättesvagt höger över krön. Jättesvagt. Ja. Kom igen. Det är svag höger. Förvarning, vinkel vänster, färdig, slut på asfalt. Så är. Då har vi förvarning, vinkel vänster, färdig, grus. Så har vi svag vänster, medium svag vänster. Svag vänster, höger, medium, spårigt, löst. Ja. Svag vänster till lucka, höger, löst. Fan, jag måste åka utanför marschen. Skarp vänster, skarp höger. Varningstriangel står rakt fram innan vänstern. Ta det lite lugnt. De står till vänster, det är lugnt. Då har vi svag vänster. Grön. Sen då? Viker svagt höger. Då har vi svagt höger hela vägen. Svagt vänster. Vi är rakt upp för krön. Det är rakt, va? Ja, rakt. Sen nästa krön kommer huset insida. Ja, tack. Bra. Huset in här. Oj, oj. Ja, det gjorde det. Ja. Den här har vi vinkel höger, ja, vägbyte. Ja. Förvarning. I nedförsbacken. Kom ihåg in där. Så ja. Så har vi svag vänster. Medium höger förvarning mål. Till mål. Det är bra. Tio. Fem. 4, 3, 2, 1, kör! Nu har vi rakt förbi husen.
har ju svag höger. Svag vänster på krönet. Så är det rakt över det här krönet. Så har vi skarpare höger här nere. Svag vänster till svag höger. Och svag vänster efter krönet. Svag vänster, svag höger. Svag vänster. Skarpare vänster här uppe. Jävlar! Skarpare höger. Det är svagare vänster. Skarp vänster. Så har vi medium höger nedför här. Till förvarning, vinkel höger, medium höger. Så vinkel höger, vägbyte. Så har vi svag vänster. Så har vi medium höger, förvarning, hårnål vänster. Hårnål vänster. Så har vi förvarning, vinkel höger, vägbyte. Vinkel höger, vägbyte. Till direkt höger efter vägbytet. Det var inte uppfattat. Svag vänster. Fortsätter svag vänster, rakt över krönet. Till svag vänster. Så medium höger. Svag vänster, nyper till. Svag höger. Vinkel vänster vid huset. Vinkel vänster. Så har vi svag höger. Då har vi svag vänster. Fortsätter svag vänster. Då har vi svag höger neråt. Nyper till. Då har vi snabb vänster. Då är svag höger, uppför. Förvarning, vinkel höger, vägbyte. Då har vi vinkel höger, vägbyte. Sten inne. Fortsätter på samma spår. Svag vänster. Vinkel höger efter vid förvarning mål, vinkel höger. Ut på asfalt. Och mål. Stannar du vid gubbarna? Stannar du vid dem? Här nere på vägen ska du till vänster. Här står de och tjötar gött. 3.47. Ja, jag kan inte jämföra mot. Det är han som har varit på stenarna, tror jag. Vi har inte bråttom härifrån, va, så du vet. Det kan inte vara sanning vid pumpen heller. Han slog oss med 7 sekunder. Åh, fy fan. Ja.
Håller du höger? Klart höger.